tillbaka till ännu en vlogg här på kanalen. Lisa och jag är ute och åker igen i snön. Vi ska till Göteborg idag för att vi ska gå på Jolavero. Yay! Så att vi är på väg dit nu, klockan är 1. Den börjar inte förrän vid klockan 6. Men vi tänker att vi ska ta en lite mysig dag i Göteborg. Sitta och käka på någon mysig restaurang tillsammans. Och bara ha en fett härlig dag i Göteborg helt enkelt. Och jag tänkte att ni får följa med, så mot Göteborg. Vi har precis stannat till på Dollarstore i Borås. Där hade vi kanske inte tänkt att shoppa så jättemycket, vi tycker att det bara är kul att gå och kika här. Vi har lagt lite i kundkorgen, inte så jättemycket men lite i alla fall. Så vi ska bara gå här en liten stund och sen vidare mot Göteborg. Alltid kul att gå och kolla i alla fall på Dollarstore. Nu har vi kommit ut och vi fick med oss en liten påse i alla fall. Som sagt, vi köpte inte jättemycket saker. Det var ju inte jättelänge sedan vi var i Ullared, så det var inte så mycket vi behövde. Men nu blir det i alla fall vidare mot Göteborg igen. Så vi är på väg till bilen igen. Vi var och åt på Jensens och alltså, vi hade så himla tur för vi var de sista som fick mat där för att deras kök gick sönder, så att de fick skicka ut alla som skulle äta efter oss för att inte köket funkade. Så att vi hade väldigt tur där. Så vi ska gå till bilen nu och lämna grejerna som vi har handlat. Vi har inte handlat jättemycket, men jag tänker att jag visar allting som vi har handlat när vi kommer hem igen på Dollarstore och det vi har handlat nu då i Göteborg. Så mot bilen och sen vidare till Skandinavium. Skandinavien och så kolla på Lapero. Åh gud, alltså jag är taggad och taggad. Hallå eller? Som ni kanske förstår så är det ju nu då faktiskt några dagar efter att vi kom hem ifrån den här lilla showen. Och alltså vi var ju på Jolavero som ni kanske vet. Och han är ju magiker för er som inte vet det heller. Han var i alla fall i Göteborg tillsammans med Rackartygarna och alltså, wow, säger jag bara, vilken show det var. Rackartygarna var grymma, Jolavero fick oss att sitta med hakan nere i marken typ. Alltså det var så häftigt och jag kan helt ärligt säga att den här showen var den grymmaste och häftigaste jag någonsin har varit på. Så att jag är lite ledsen att man inte fick filma någonting för att jag hade jättegärna velat visa er. Men så är det ibland. Jag lovar i alla fall er att visa vad det var vi köpte på Dollarstore. Som sagt, vi fick inte med oss så mycket. Men lite saker. Då köpte vi bland annat den här blomman. Det är en plastblomma. Bara svart vanlig kruka och så röda rosor med såna här gröna detaljer i. Jättefin. Den här kostade bara 40 kronor. Så att den har vi stående på vårt köksbord nu. Tycker den är jättefin. Sedan köpte vi även värmeskydd. Det var faktiskt Lisa som såg på Laila Bagges Instagram att hon hade tipsat om det här. Det kom i alla fall ifrån Lians. Vet inte riktigt hur man uttalade, men så stavas det i alla fall.
Och det här är värmeskydd upp till 220 grader. Så att alltså ni ska bara veta hur gott det här luktar. Det luktar väldigt, väldigt fruktigt. Och jag har redan testat det och jag tycker att det funkar helt okej faktiskt. Eller väldigt bra. Och vi köpte faktiskt två flaskor. De kostade 40 kronor styck. Sedan köpte vi även ett trepack med Hubba Bubba. Här har vi två stycken av de paketen. Andra har vi käkat. Eller käkat, tuggat upp. Men Hubba Bubba, alltså barndomen tillbaka typ. Älskar Hubba Bubba. Sedan köpte vi även lite kattleksaker och sånt. Men det ligger typ över hela lägenheten här för att James har lekt med det. Men vi var inne på Lagerhaus också i Göteborg och då hittade vi en jättefin, typ vad ska man säga att det är, stenplatta. Så här ser den ut och den här kostade, var det 30 kronor kanske? Så den har vi ståendes på köksbordet med denna blomman på. Så. Jättefint. Så att det var faktiskt allting vi köpte. Vi var ju faktiskt inte liksom i Göteborg eller på Dollarstore kanske vi var för att shoppa, men vi hade ju shoppat väldigt mycket på Ullared så att ja, det blev inte så jättemycket shoppat i varken Göteborg eller Dollarstore. Men jag tänkte faktiskt avsluta vloggen här och jag får tacka så mycket till er som har kollat ända hit. Glöm inte att prenumerera för det gör mig jätteglad så hörs vi i nästa video.